Uppgift nummer 21. Chokladfabriken säljer olika stora askar med chokladbitar. I varje ask finns två sorters chokladbitar där mängderna förhåller sig som 3 och 5. Hur många bitar av varje sort finns det om en ask innehåller 16 chokladbitar? Om jag adderar den här nu då, så har jag 3. Adderar med 5. Så får jag 8. Men om jag har ju 6 plus 10 så får jag 16. Så det ska vara 6 och 10 ska det vara. Vill ni lösa den med ekvation så har vi 3x. Addera med 5x. Det lät så för mycket. Lika med 16. Så har vi 8x är lika med 16. Dividerar vi båda led med 8 så har vi x är lika med 2. Det vill säga, det ena sorten, första säger vi, måste vara 3 multiplicerat med 2. Så får vi 6 stycken. Och den andra sorten då, måste vara 5 multiplicerat med 2. Det är 10 stycken. Det är 6. I en ask finns det 15 chokladbitar av den ena sorten. Undersök hur många chokladbitar det totala kan finnas i asken. Finns möjlighet 15 kan man skriva 3 multiplicerat med 5. Det vill säga, den här är första sorten. 3 gånger 5. Undersök hur många chokladbitar det totalt kan finnas i asken. Så om den här 3. 3 gånger 5. Nej, 3 är 5 då. Så har vi 3 gånger 5. Det måste vara 5 gånger 5 då. Så har vi 15 och 25. Och totalt är det 40. Det här är en variant. Så. Den ena varianten är att ni har 3 och 5. Men här är det 5 gånger 3. Och det är 3 gånger 3 där. Gånger 3. Förlåt. Så, gånger 3 där. Så, varför det? Därför den ena sorten, det här är för andra sorten. Alltså den här som jag har multiplicerat med 5. Som jag har gjort här. Så det blir 15. Här är det, multiplicerar jag 5 och 3. Det är också ju 15. Det är också ju 15. Så den här som är 15 stycken. Det betyder att den ena sorten ska vara 9. Så 9 och 15 är det. Det är totalt 24 stycken. Så det finns två möjligheter. Antingen det är 24 stycken eller 40 stycken.